3, 2, 1. Hej! Hej och välkomna till en ny video. Välkomna till familjen Åkerstrand och tillbaka till vårat kök. Ja. Om ni undrar varför det är hål i köket så är det för att vi inte har någon diskmaskin. Den står utomhus. Vi har börjat diska ute. Nej, tycker, nej. Den är trasig. Ja, det är lite fuktskala på golvet. Men sånt är livet. Ja. Idag så ska vi göra, vadå? Vi ska testa grejer från Kina. Ja, en del brukar ju testa godis och grejer från Japan. Ja. Men vi tänker lite större. Vi tänker hela Asien. För vi var ju i Göteborg för ett tag sedan. Och där gjorde vi en liten video som finns en länk till i beskrivningen nere. Ja. Och där hittade vi faktiskt en jätterolig affär. Ja, det var en asiatisk affär. Ja, typ som en stor ICA fast med bara matvaror och godis och snacks från Asien. Ja. Så vi... Det heter Saigon Food. Saigon. Vi köpte med oss en påse lite gott och blandat med grejer. Ja. Som jag tänkte testa. Jag tror det kan vara ganska mycket goda saker i. Ja. Inte så mycket äckelgrejer. Nej. Utan mera... Mm, vad mer gott. Ja, precis. Men vi måste väl packa upp det där, va? Ja. Ska vi göra det på något så roligt, sånt här lite snabbt sätt? Jag orkar inte riktigt vänta på att vi tar sån tid. Ja. Vi kör den, eller? Ja. 3, 2, 1. Så! Klart! Ja. Jag älskar det där tricket, det går så himla snabbt och enkelt. Ja. Så. Och här har vi då lite puddingar och lite chips och lite pinnar av olika slag. Ja. Känner du att du vill börja? Ja. Har du någonting som du tänker att det där måste vi prova genast? Hello Panda. Hello Panda! Vad är det för något? Hello Panda? Biscuits with chocolate flavored filling. Det ska jag, säga. Jag tror, ja precis, vi köpte den där. Och jag tror även på baksidan så står det någonstans var den kommer ifrån. Den här är från Thailand. Mm. En liten påse. Ja. Jaha. Oh, det luktar gott. Det luktar gott. På en gång. Håll upp och visa. Nej, men vilken liten söt. Kolla. En liten panda. Tack så mycket. Luktar man på den så luktar det. Det luktar jättemycket choklad. Ja. Mm. Ska vi prova? 3, 2, 1. Det var mycket, mycket chokladsmak. Mörk choklad. Ja. Du måste få med en till. Ge mig en till. Hit me with the panda. Och mycket kexsmak. Mm. Men det var lite annorlunda smak på kexet. Mm. Vad tyckte du? Mm. Bra. Ska vi betygsätta? Ska vi göra det? Mm. Mm, 1 till 10. 1 till 10, som vanligt. Mm. Mm. Jag tar en 7. Eller 6. Ja, jag ger det här. Det är alltid svårt med den första. I och med att man inte riktigt vet vad de andra har att erbjuda. Mm. Men bara så här, rakt upp på huvudet. Jag säger 7. Jag tyckte det var god med att det var mörk choklad. Ja, det gillar inte jag. Jag vill ha mer ljus. Ja, du vill gärna ha kinderäggs choklad. Ja. Men du tar den till ändå. Ja. Så det är helt okej då. Det han försöker säga är att det är min tur. Mm. Ja, precis. Vad bra. Mm. Jag sa, vad ska du ta? Vad ska jag ta? Vad ska jag ta? Ja. Jag tar den här som gömmer sig lite här. Är ni med? Det här kan bli intressant. Mm. 3, 2, 1. Sticko. Det är någon så här... Ni vet de här pinnarna man kan ha när man äter glass som man oftast brukar ha chokladsmak på. Det är såna här, fast det här är med lila jamsmak. Också från
Det här kommer... Filippinerna kommer härifrån. Hmm. Ett nytt land. The Philippines. The Philippines, precis. Då måste vi prova att öppna. Mm. Bäst före 18 oktober 2019. Men, oj, ja, det var fudge. Man overboard. Eller roll overboard. Ja, det här luktar, oj, luktar som något kex. Som man kan köpa som... Har du luktat? Ja, konstigt. Ja, lite märklig. Men det kan nog vara gott. Mm. Vi provar. 3, 2, 1. Det var gott. Det här var gott. Det här kan jag tänka mig med glass. Den här... Vet du, det ljusa. Mm. Det är, vet du, typ samma ingredienser som fortune cookie på Chop Shop. Det var där jag kände igen den smaken. Eller lukten ifrån också. Det luktar fortune cookie. Mm. Vi har ju faktiskt såna. Ska vi se vem som får den största lyckan. Mm. Men här var jättegod. Ja. Kexrullar med lila jämsmak. Vad är jämmer? Ja, fast med y. Uh-huh. Så det var något konstigt. Men jag ger den här. Oj. Vad tycker du? En femma. Mm. Jag tar en till. Ja, ta en till. Eller jag höjer till sex. Jag säger också sex faktiskt. Mm. Den här ska vi prova sen med, jag tänkte med lite vaniljglass. Mm. Och lite chokladsås till kanske. Ja. Ni kanske vill smaka? Ta en. Ja, ta en. Medan Felix äter upp så kan jag passa på att säga det här som man alltid måste säga. Titta till videons slut. Ja. Prenumerera om ni inte har gjort det. Ja. Vad man brukar ha med mig. Tumma upp den. Mm. Och... Ring klockan för att få en teaser. Just det, den är icke att förglömma. Den är viktig, den lilla ringklockan. Så ni inte sitter där och undrar när kommer nästa video. Men har man tryckt i ringklockan, plingar till i telefonen eller klockan eller vad man nu har plinget, ja, så kommer en ny video. Vi ställer bort den där. Jag väljer den. Oh, den där. Taco chips. Ja. Taco. Taco. Kommer ifrån... Korea. Troligtvis Sydkorea skulle jag tänka. Vilka händer jag har åkat? Oh my god! Det luktar alltså fiskaffär. Det är din favorit. Men du vet... Det som inte dödar, det härdar. Det brukar jag säga. De blir starkare då. Du kommer ta dig igenom det här. Jag vet att det här är jobbigt. Det är bara en liten fisk. Det ser ut som en liten sked också. När det bara är en så, vad heter det, luktar inte nej, lika äckligt. Nej, vad konstigt. Då luktar det barbecuechips. Ja. Så här ser det ut. Som en liten fisk ska det nog vara. Fiskskål. Mm. Skål då. Brunt. Det ska alltså vara... Produkten innehåller vete, fisk, räkor, bläckfisk, soja. What? Mm. Riktiga? Ja, alltså inte... Det är smak utav. Det luktade jättekonstigt när man öppnade påsen, men när man väl äter den så var den... Det var gott. Mm. Ja, den här var bra. Mm. Ja, jag ger den en femma. Han ger den en femma. Jag drar nog till med en sjua faktiskt. Det här... Ja, what? Ja, jag gillar den. Nu är vi lite torra i munnen. Mm. Så vi tar. Ja. Ja. Får vi läsa vad det kan vara för någonting. Ochi grön te drick med honung och citronsmak. Åh. Oh. Ursprung. Thailand går vi in i nu. Mm. Mm. Vi hoppar runt här bland asiatiska länder.
Det är en sån där katt. What? Vad är det här? Du, nej men, visa. Kolla in det här. Kolla. Man kan dra så och så. En dubbel... En bender. Ja, precis. Smakar jättemycket honung. Ja, det smakar lite konstigt. Ja. Honung är inte, jag är inte så mycket för det. Nej, alltså... Det... Det var roligt så här. Men en varm sommardag så det här är himla smaskigt tror jag. Jag skulle vilja haft lite mer citronsmak bara. Mm. Jag ger den en 4. Mm. Har du något annat? Just det. Ja, 3. Ja, jag ger den egentligen en 3. Men den får en 4 för det fantastiska sugröret. För det är nacho. Ja, nu är det du som får välja. Du har puddingar. Jag tar den. Pocky. Och vad är det för pocky? Det är strawberry. Strawberry. Alltså gurka. Gurka. Nej. Från? Thailand. Vi stannar kvar i Thailand en stund. Ja. Och äter lite pocky. Ja. Så, whoops. Biscuit stick coated with strawberry flavor confectionery. Åh, det luktar jättemycket. Oh, det luktar jordgubbsland. Ja. Oh. Återigen, jag kan tänka mig att det här är en dessertpinne till glass. Ja. Vad smala de var. Ja. Lacho låda. Åh, det luktar som, vad heter det, jordgubbsglass. Ja, lukta. Det går inte. Nej, det går inte. Jag tar ett. Men. Den här var god. Säg vad du tycker. Första intryck. En 7. Hur känns den smaken? Det var ju liksom... Eller, det smakade ju som jordgubbsglass. Jag tyckte dock att det luktade mer jordgubb än vad det smakade jordgubb. Ja, det var det. Ja, du tar 7. Jag säger en 6. Men vad söt den var. Sen när du var 2. Jag tror det är dags. Den här har jag sett fram emot. Vad är det? Ramune. Ja, det är, vad heter det? Vattenmelon. Ja, läsk från Japan. Kolsyrat vatten, glukos, fruktossyra. Jag vet att det är Japan. Det står här, japansk. Okej. Det är väl kolsyra. Ja, lite grann. Åh, det luktar mycket vattenmelon. Ta en liten slurp. Åh gud vad gott. Åh mamma mia. Ja men det här. Det här var det bästa som jag smakat någonsin. Tycker du? Ja, den var jättegod. Jättemycket melonsmak. Vattenmelon. Hur tyckte du? Felix dricker inte egentligen kolsyra, eller dricker han tycker inte om bubbeldricka? Nej. Är det för mycket bubblor? Nej. Egentligen inte. Lite lagom? Ja. Och vad tyckte du om melonsmaken? Den var jättegod. Ja, den var riktigt, riktigt gott. Jag ger den en 6. Det här är en 10 för mig. Vet ni, finns det någon där ute som vet om det här finns ju fler smaker och vad man får tag på det, så skriv en kommentar nedan så vi kan prova flera varianter, för den här var så bra. Och det var så skoj med den här kulan som åker runt. Jag förstår inte riktigt vad den gör, men skoj var det. 10. Jag vet. 10 poäng. Den. Oj, skoj. Mera chips. Den här tror jag det står hot på också. Ja, och hot. Och så är det räkor. Ja, du tycker om räkchips. Ja. Och lite ursprung har vi inte sett på den här. Ja, just det.
Thailand. Thailand? Vi går tillbaka till Thailand. Följ. Kolla in den där. Åh, det här kan bli intressant. Ni ska få se. Ska ni se någonting in där? Hur ser ut? Luktar inte räka? Jo, lite. Mm. Men det luktar annat också. Ska vi prova? Mm. 3, 2, 1. Product of Thailand. Ja, det är... Men så starka vet jag inte om de var. Jo, lite. Tycker du det? Ja. Jättestark? Nej. Nej, lagom stark. Men vad heter det? De smakade som riskakor. Nu kommer det där starka. Du får ta din iste. Den är inte god. Tycker jag. Ja, nu kommer det starka, ja. Mm. Jag älskar det starkt. Ta lite watermelon. Mm, de här var jättegoda. Jag säger betyg. Jag väntar med mitt betyg. Jag säger, vad säger du? Jag säger 4. 4? Ja. Ja, okej. Okay. Jag säger 8. Jag tar lite vattenmelon med. Är det... Ja. Ja. Då måste vi nästan prova de här. Pudding. Pudding. Då har vi alltså puddingar, kiwi, litchi och persika. Vad är litchi? Litchi är... Nej, förlåt. Mango. Litchi är en liten röd frukt med vitt fruktkött inuti. Man ser lite grann på bilden när det ser ut. Ja. Vi måste ha skedar och en kniv att öppna. Jaha, sorry. Vänta, ska det lukta lite? Oj, vad gott. Men, åh. Moj. Jag tror man får upp någonting av det här. Oh. Vilken slämmig konsistens. Darrigt. 3, 2, 1. Smakar inte så mycket. Konsistensen. Ja, den var slämmig deluxe. Mm. Kolla. Alltså konsistensen är inte rolig. Så kolla. Nej. Tänk dig, alltså det är konsistensen ungefär som när du gör så här. Och samlar ihop mormors hosta. Nej, det där var inte gott. Här. Betyg på den. 3. 3, ja det var snällt. Jag säger en 1. Det var katastrofi. Mm. Jag tror jag tar den här. Dynamite shoes, fruity centerfield. Åh, en lite kola. Kola, vad heter det? Fruktkola. Vietnam åker vi till. Vi har rört oss mellan Japan, Thailand, Korea, Vietnam. Hopp. Åh, vad är det här för några? Finns det olika smaker eller? Ja, det är små kulor inuti. Mm. Jaha. Det är 2 stycken i en påse. Ja, så här ser påsen ut. Nej, det var 3 i en påse. Visa upp hur de ser ut sen. Man har fått... Kolla. Mm. Har du redan? Ja, ja. Mm. Mm. Den här var goda. Ja. Jordgubb, apelsin tror jag. Mm. Det här var mycket fruktsmak. Mm. Ganska lätt tuggat. Ja. Jag ger den en 6. Mm. Jag håller med. Jag ger den en 6 också faktiskt. Det enda som man funderar på är varför man ska förpacka dem i en förpackning. När de redan ligger i en förpackning. Ja. Varför inte bara ha dem löst till påse? Så sparar man lite plast. Men. Mm. De kanske inte tänkte så långt. De hade lite otur när de tänkte kanske. Mm. Är det jag som ska välja? Ja, jag valde ju dem. Ja. Det spökar i vårt hus. Jag tror vi provar den här. Mm. Crispy coconut roll. Made with real coconut milk. Produkt. Den här är från Thailand. Toro flavored crispy coconut roll. Ja. Ah, det är en återförslutningsbar påse. Vadå? Jag har en sån där. Ja.
Ja, man kan trycka upp. Så. Här. Rulle. Dags för en rulle. Det luktar gott. Det luktar kokostopp. Mycket kokosdoft. Ska se om den smakar lika något då. Ja. Är du redo? Det tar en. Det smakar inte så mycket kokos. Nej. Men det var krispigt som bara den. Men tänk dig den här. Och sen en sån där rosa eller lila randig. Och sen en choklad eller en pockepinne. Ja, i varandra. Ja, men så har man det på en glass. Ja. Det smakar jättemycket kokostopp. Luktar fantastiskt gott, även lite. Det är kokosmjölk, tapiokamjöl, socker, ägg, svart sesam, salt och tarosmak. Om någon som vet vad taro är för någonting, så skriv gärna en kommentar gärna, för vi vet inte vad det är för någonting. Men det var gott. Jag sätter betyg. Det är 7. Ja, jag med. Jag tar lite vatten med någonting. Jag tar det. Yes. Candy floss. Tattoo. Med tatuering. Oj, med tatueringar. Från vilket land? Nu. Det här är från Polen. Är det? Ja, vi åker till Polen en kortis. Bara kolla läget. Inte jag sen. Nej, inte mycket. Men öppna den ändå. Tatuering. Vad är det för tatuering? Någon pirat. Pirat-tatuering. Ska man värma det på något sätt? Nej, man tar bara med fingrarna så här. Du vet, det är som spunnet socker. Sockervadd. Ja, men det är ju det. Ja. Luktar det någonting då? Oj, det luktar gott. Ja, vad ska det vara för smak då? Det står bara att det ska vara... Tatuering. Ja, candy floss med tatuering. Det står inte vad det är för smak. Och det är natural colors. Okej. Bling! Yeah. Det bara smälter. Banan! Ja! Precis! Jag satt och chansade på antingen kommer det smaka citron eller banan. Banan? Men det skumma med sån här sockervall. Om du bara lägger det på tungan. Ja. Och inte gör någonting med munnen. Ja. Det bara försvinner. Ja. Det är helt sjukt. SK364 till Warszawa och går nu från gate 62. Polskt sockervadd på burk. Får betyg. Vill du säga först? Ja, jag kan säga först. Jag säger en 5. Jag säger också en 5. Det var det jag faktiskt tänkte. Ja, men vi är ju så lika. Vi tänker så lika. Det är ja. Helt... Men det var mest för att jag tyckte att nu tappar jag tråden. Det var gott. Men du tar en pinne. Ja. Men nu? Nu är det ju så här. Nu har vi bara en grej kvar. Ja. Nu ska vi få våran framtidspodd i lyckokakor. Ja. Hur kommer det gå för oss framöver? Välj vilken du vill ha. Vi har gjort vårt val nu. Det finns ingen återvändo. Oj, oj, oj! Det höll hela framtiden gå i kras. Jag vill berömda knäcket. Så. Vill du läsa din först? Ja. You got what it takes, but it will take everything you've got. Om du vänder på den. Bra engelskt uttal förresten. Du har vad som krävs, men det kommer att ta allt du har. Precis. Och om man säger min på engelska, you will receive something important in the mail soon. Du kommer att få något viktigt med posten inom kort. Kanske. Vadå, vad ska det vara? Fortune cookies. Vi smakar dem också och ser hur de är.
Ni som choklad. Mm. Lyckokakor tror jag... Det finns nog bara ett recept på i hela världen. Och det är samma som det här ljusa. Mm. Brukar du också äta upp lyckokakan när du har varit och fått det på en kinarestaurang eller varit i Asienmat överhuvudtaget? Mm. Vi brukar faktiskt göra det. Vi äter upp dem. Inte jag. Gör det? Nej, det gör ju inte. Eller, jo, ibland, men oftast inte för jag är så mätt. Ja, precis. För han äter så himla mycket mat. Jag brukar äta upp dem för jag tycker de är goda. Sen är det kul att titta vad det står på lappen. Men nu har vi ju smakat igenom allting. Ja. Vad säger vi överlag då? Det sammanfattar det ganska väl. Men vad tycker du överlag? Har du smakat? Det är bra. Ja. Jättebra. Ja, jag tycker också. Det var några riktiga höjdpunkter. Den här bland annat är min favorit. Mm. Den och de här. Så som sagt, skriv om ni vet var man kan beställa såna här på nätet och sen ska jag ha en låda hemma i kylen. Vilken är din favorit? Hello Panda Pocky. Ja. Typ Sticky. Ja. Eller Sticko. Sticko, ja. Den. Och Rosen. Ja. Jo, det var ganska mycket grejer som var riktigt, riktigt gott. Så man betygsätter hela våran shoppingpåse. Mm. Från en skala från 1 till 10. Hur många poäng får den då? 8 och halv. Ja. Jag säger 8. Jag är jättenöjd. Och så är ni i Göteborg så passa på att gå in på den här. Ligger i Nordstan. Saigon Food. Riktigt mycket kul att handla där. Vi var inte där jättelänge men vi skulle kunna gå där länge och shoppa. Ja. Tack för att ni ville kolla på den här videon. Mm. Tyckte ni det var skojigt så, och kanske vill att vi provar några mer länder. Mm. Så vad gör de då? Tumma upp, lägg en kommentar och prenumerera och tryck på din klockan för att få notiser. Precis. Som sagt, skriv något om ni kommer på att det där landet har jag smakat godis och snacks ifrån. Det är jätteroligt, så skriv en kommentar. Mm. Nu packar vi ihop. Och städer undan. Mm. Vi säger tack och adjö. Hej då! Hej då!